Du Micke, när du ser startlistan till V75:s tredje avdelning? Ja, det är ju ändå Månprinsen AM mot resten. Så är det ju. Han är ju den hästen som ska vinna det här loppet om inget oförutsett inträffar. Sen är det ju då 4 Odin Tabak som skulle kunna bjuda strid. Frågan är bara om man verkligen kan ta emot honom hela vägen. Okej, Matteus med mer information inför V75:3. Ja, precis. Det är ungefär 4:30 kvar till start. Här står Gunilla Lindström. Hon tränar nummer 11, Myllarfax. Myllarfax är 14 år. Han har startat 146 gånger. Han var tvåa i det här loppet förra året. Ja, hur känns det i år, Gunilla? Det känns bra. Alltid före loppet känns det bra. Ja, men det är väl härligt. Vilken form har han nu, tycker du? Ja, den är nog inte lika bra som den var i fjol. För den här tiden, men han var bra i Bollnäs för 2 starter sedan. Sen i Östersund sist hoppade han för att han var lite för ivrig, ja, ja. Som 14-åring. Ja. Ja, men det är väl härligt att han gör det. Vad kan du tro på då? Ja, jag vet inte. Dåligt svar, men sant. Ja, ja. Du, kan du beskriva dina känslor för den här hästen Myllarfax? De är stora. Vi får se då. Tack så mycket. Tack. Ja, det är bara 3,5 minut kvar till start och spänningen kryper ju under huden och in i märgen, såklart. V75:s tredje avdelning också V5:s första avdelning. Ja, och det kan vara intressant faktiskt om man nu har klivit av eller om det känns som att V75 dog när man hade maskarderat i V75-2 Le Miracle vann. 4 Odin Tabak mot Månprinsen AM kan man ju ta båda. Och så spikar man Nuns ju sista. Det är min plan i alla fall. Han ser... Jag vet inte, Molle. Han ser väldigt slimmad ut idag, Månprinsen. Håller du med mig? Ja, det gör jag absolut. Sen är jag så fascinerad av hans man också. Det kanske är en parentes, men det är lätt att titta på den också. Om ni har möjlighet så kan du titta till det. Det är verkligen skärmigt. Och motbudet, Odin Tabak. Ja, han såg läcker ut i värmningen. Han har sett läcker ut när provstarterna har gjorts också. Vi hade ju, som sagt, Jörgen Westholm med tidigare. Han lät ju ganska så lurig också. Odin Tabak är ju fantastisk. 13 år gammal presenteras i det här skicket, så kanske kan han ge den stora favoriten 5 Månprinsen en match. Det är nog inte uteslutet det. 9 Närby Kalabalik, 10 Närby Kalabalik hade ni där också. Provar Ulf Olsson med starke Hulte Magnus lite snabbare här i den andra provstarten för att få en vettig position om möjligt. Vill nämna också nummer 2 Melodin som har kommit tillbaka ur 2 starter efter lite uppehåll. Bra stil på den kanten. Och här har ni Fredrik Fransson bakom 8 Monster Monsoon. Så att allt bra vad gäller Månprinsen och nummer 5. Spännande att se vad Odin Tabak kan göra i sin comeback. Matteus. Här har ni Jasmine Ising. Hon sköter Jörgen Westholms nummer 4 Odin Tabak. Ja, hur känns det just nu, Jasmine? Ja, det är fruktansvärt nervöst. Han har ju varit borta ett tag nu efter att han startade senast i elitkampen. Och det är svårt att veta exakt vart han står formmässigt, men det är en otrolig häst, så är det väldigt spännande just nu. Och vilken prestation gör han idag, tror du? Jag tror han kommer göra en bra prestation. Sen om han är redo nog för att vara med och göra upp om det är svårt att säga, men jag har otroligt hög tro på den här hästen, så det är otroligt spännande. Vad är det som är speciellt med honom förutom att han är väldigt bra då? Ja, nej. En äldre herre som har varit väldigt skadedrabbad och kommer till oss i slutet på 12-årssäsongen, får vinterträna över vintern och kommer ut och ser nästan bättre ut än någonsin. Han älskar verkligen att träna och tävla och han har sån positiv inställning till allting. Och de hade väl egentligen tänkt sluta med honom, men han ville inte sluta. Han var lite ledsen när han inte fick träna och tävla. Så då kom han till oss och fick en ny chans och en nytändning i livet. Och, han älskar verkligen det han gör. Underbart att höra Jasmine Isings ord om Odin Tabak, samtidigt som vi spanar in hjälmen på Fredrik Fransson. Vad är det för den där? Jag vet inte, det är någon retrohjälm, eller vad är det för typ av hjälm? Den är cool, tycker jag. Ja, men verkligen. Hade en
udda fågel på många sätt, Fredrik Fransson, men han är väldigt engagerad i travet och kanske framförallt kallblodens väl och ve. Nu sitter han bakom Monster Monsun när hästarna samlas bakom startbilen i V75s tredje avdelning, som är svenskt mästerskap för kallblod. Tung favorit, ett gigantiskt favoritskap vilar på Månprinsens manke. Nu kör vi. Loppet som har kört sedan 1934, eller snarare det var då man körde första gången. Då vann det som heter Centaur, fick 2500 kronor för segern. Nu har prissumman 100-dubblats. En kvarts miljon väntar vinnaren. Ska vi se om alla är på plats här också bakom startbilen. Startbilen släpper i alla fall iväg fältet där. Aningen rörig start, möjligen. Vad gäller mål. Och så är det galopp för Jörgen Westholms fyra Odin Tabak som har möjligen hittat rätt gångart. Kan han få ordning på påkarna igen? Han har Månprinsen AM utvändigt om sig. Nu är det bättre stil på nummer fyra, Odin Tabak. Först i andra spår, då är han väl på väg att överta ledningen då. Efter vissa bekymmer såg det ut som. Två mel Odin leder. Det är fyra Odin Tabak som är på väg att ta över täten. Vi har haft galopp för nummer nio. Trippa undan. Monster Monsun nummer åtta har tappat mark i inledningen också. Månprinsen AM finns först på utsidan. Det är fler ekipage som har tappat mark i början, till exempel nummer 12 Krusen. Vi kommer strax till 500 meter. Och då stannar klockan på 1.20,2. Gunnar Melander först utvändigt alltså med fem Månprinsen AM och Micke. Han sitter och väntar lite grann Melander om han ska sätta in stöten och testa Westholm, men det ser inte ut som att han vill göra det. Nej, jag tror inte att han vågar. Han vågar inte lägga en speed och inte komma förbi, utan i sådana fall väljer han att sitta still utvändigt ledaren och bara räkna med att han har en bättre häst. Men det är hårt det där. Mm. Loppet har utvecklats till att bli riktigt spännande. Ja, det har det absolut gjort. Starten fattade jag ingenting av ändå. Det var ju många hästar som knappt såg ut som de var med när starten gick. Nej, tre Kalimax och sex Ringdox tappade sina möjligheter tidigt också. När vi strax kommer till första kilometern. Och då har farten bedärat till 23,3. Och Jörgen Westholm, han ligger tillbakalutad med 13-årige fyra Odin Tabak som är relativt oprövad på distansen trots att han är 13 år gammal och har gjort 81 starter. Ja, det är klart att han känns ju inte som någon långdistansare, men får han dirigera där framme som han vill så är det väl ingen fara. En som får en väldigt bra resa, det är nummer ett Hulte Magnus som sitter i andra par utvändigt, och där kommer han kunna sitta hur länge han vill. Elva Myllarfax finns där bakom. Trea i andra spår. Ryggledaren har vi två Melodin som har två lopp i kroppen. Och Närby Kalabalik nummer 10 finns som trea på innerspår. Och så packas fältet ihop en aning. Och det går lite långsammare en bit mitt i loppet när vi strax ger oss ut på slutrundan. Sju Titan Tabak i hästen som är i andra spår därefter tillsammans med Ulf Eriksson. Ut på den sista kilometern. Ja, vad har du för känsla, Micke? Ja, att Månprinsen AM kan ju absolut greja det. Det måste vi inse, att det här är en unikt bra häst. Men om Jörgen Westholm har tränat ordentligt nu med fyra Odin Tabak så kan det ändå bli strid. Fyra Odin Tabak leder. Fem Månprinsen AM jagar den fjärde raka inteckningen i svensk mästerskap för kallblod. Finns utvändigt om ledaren. Jörgen Westholm har aldrig vunnit loppet. Han jagar sin första fullträff. Två Melodin finns i ledarens rygg. Ett Hulte Magnus i andra utvändigt. Hur mycket krafter har Ulf Olsson där bakom också? Nummer 11 Myllarfax. Utdraget fält återigen. När vi ger oss in i slutsvängen. 23-3, 2000 meter. Månprinsen AM, favoriten, finns först på utsidan. Har inte slagit krona ännu så länge i alla fall. I nummer fyra Odin Tabak som har längdens försprång, och det ser ju mycket ut som att Jörgen Westholm har kräm kvar fortfarande i sin häst, och han plågar Månprinsen ordentligt. Ja, han kör allt vad han kan nu, och Månprinsen AM kan inte hänga med. Nu får han, nej det här går inte. Svänger in mot upploppet med nummer fyra Odin Tabak. Ska det räcka hela vägen? Jörgen Westholm chansade i slutsvängen och försökte köra ifrån sina konkurrenter. Och det ser väl ut att vara en chansning som är på väg att lyckas. Han bara drygar ut försprånget när det är 100 meter kvar. Han är 13 år gammal. Han har aldrig varit bättre. Jörgen Westholm vinner svenskt mästerskap för kallblod för första gången. Vilken häst? Fyra Odin Tabak och högen även i skyn från Westholm. Herregud. Här, kom hit. Kom hit med er. Kom hit! Ta med dig hela gänget nu här. Det är vild segelglädje. Presentera, vilka är ni? Jan Kullberg och fru Kullberg. Fru Kullberg. Ja. Har frun ett förnamn också? Five Riders. Isa Mona. Åh hey. Oh, gud, sa ja, det, vi har träffats förut. Han är Five Riders. Jaha. Men hur är det här? Jag vet inte. Han kom tillbaka i våras. Vi opererade för griffelben i våras. Det var Jörgen Westholm som ville
prova. Vi tänkte bara ta en till Avel. Och sen, vi tar hit han till oss och så får, vad heter han, Dimitri Kollan, sa han. Ja, och vår veterinär. Det är mycket namn här också. Operera direkt och så torsdagen och sen dess har det gått framåt. Vi spöar ju Technodin 2 gånger här nu i våras. Och Bergsåker verkar vara turbana för oss. Ni äger alltså hästen och nu ringer någon annan som är med och äger också. Det säger jag också. Oh, nej, det var roligt. Det var otroligt. Jag trodde inte Månprinsen skulle vara oslagbar, till exempel att han skulle gå och slå, men det verkar. Men ni tänkte ju upp och nu är ni svenska mästare. Ja, nu är vi svenska mästare. Ja, ge upp har vi inte gjort. Nej, men nästan. Men det var så här att han efter elitkampen som var på Sovalla. Ja, då fick han pausa lite där. Då fick han pausa för att han... Vill du höra vad Jörgen Westholm har att säga? Ja. Ja, du får lyssna här med mig. Matteus, varsågod. Ja, det är Odin Tabak som är svensk mästare. Men jag fick åka med och ha glädjen att ha en häst under träning. Det är helt fantastiskt alltså. Ja, det, vilken häst alltså. Vad kände du under vägen i det här loppet, Jörgen? Ja, att han kändes fantastiskt fin och gjorde så i provstarten också. Så jag testade. Jag kör mot spets och sen när Gunnar kommer så kanske jag släpper. Hur var känslan i slutsvängen då? Ja, den var häftig alltså. Han kändes stark och ja, det kändes bara bra där. Och sen såg jag att Månprinsen inte såg som bäst ut. Så då ökar givetvis förhoppningarna. Ja, vad säger du om den här då? Ja, det är en fantastisk häst. Men tjejen som går bredvid, han har gjort ett otroligt arbete med han under sommaren. Vi kom lite snett på det efter elitkampen. Han var inte helt fräsch, men hon har jobbat med Jasmin Ising, alltså skötaren. Hon har jobbat med han så fint hela sommaren och mycket simträning och mycket annat. Och det var det som vi hade nytta av idag. Dina hästar går som tåget och allt det där. I vilken harmoni lever du i just nu, Jörgen? Ja, det syns inte det. Grattis! En bild säger mer än 1000 ord, hoppas jag. Så är det. Tack! Han har mestadels varmblodig träning, det är väl nästan uteslutande så. Men han har en speciell känsla för kallbloden, Jörgen Westholm. Och det här är inte första gången han lyckas med kallbloden som han har fått in i sin träning. Och nu tar vi och tittar på svenskt mästerskap och ögonblicken som var avgörande. Vi börjar upp till start, Micke. Var det några som ville vara med? Jag vet inte om de är sena upp till start där alla hästar med bakspår. För det känns ju inte som att... Det här var en start som... Ja, de är ju inte med när bilen släpper fältet där från bakspår. Flera stycken och ja, de är ju nästan borta. Men sen, han galopperar Odin Tabak. Ja. Han är borta ur loppet. En vildsint galopp. Men... Ställer sig liksom i den här vilda galoppen och tar tag i trav och svarar ut Månprinsen AM. Det blir ju förmodligen helt löpavgörande, även om man inte ska säga att... Han är ju jättebra ändå, Odin Tabak. Han tar ledningen, han drar hårt, han knäcker Månprinsen AM som får gå otacksamt utvändigt ledaren hela vägen. Jörgen Westholm har kallat honom, som ni hörde i inslaget, för kallblodens nuncio. Ja, man kan ju inte säga emot. Idag är han ju bäst i Sverige i alla fall. Han slår ju ettan som var då Månprinsen AM. Det var den som man trodde skulle bli svensk mästare. Men han är helt chanslös. Även om man då får en jobbig resa utvändigt ledaren, så är Odin Tabak så jäkla bra. Så att jag undrar om det hade spelat någon roll. En härlig segergest över mållinjen för Jörgen Westholm, och Månprinsen AM får nöja sig med att bli trea, för Melodin tar hand om andra priset. 23,3 km tiden. V75-värdet hoppar upp till 748 kronor. V5-värdet 174 kronor efter den första avdelningen där. Ja, det är klart, man är ju ingen glad när man förlora, men häst gjorde ett bra lopp ändå. Han låg på lite för mycket första varv, ända tills det var 700 kvar egentligen, så att han ödslade för mycket krafter då. Så. Vad kände du på sista långsidan? Ja, alltså det kändes ju att det när han lägger på så där, så då vågar man ju inte köra någonting då, utan han höll ju bra i målen då, tycker jag. Varför tror du att han låg på så hårt som han gjorde här idag? Ja, det var väl det att jag provocerade väl lite när jag såg att Odin Tabak galopperades precis när bilen släppte, så tryckte jag till lite grann och då var han lite pigg. Och jag brukar ju aldrig göra det någon gång, men det är sånt som händer.